Här är vi. Vi ska ut och springa här. Jag tänkte att vi ska fortsätta lite med main storyn idag. För att jag har fått höra någonstans att man kan få lära sig allmora genom main storyn. Och det är ju det som sätter block på oss ganska mycket nu, för jag kan inte öppna alla dörrar. Så jag tänkte att ifall vi går till klocktornet och fortsätter med professor Heckats uppdrag genom att snacka med duellsnubben där, så kan vi sen fortsätta lösa incendio hos henne och sen kanske mer senare. Inget spännande här, nej, det var synd. Där inne så har vi någonting som flyger runt, den kan vi ta. I'm going to have to use Accio to get to those books. Got it. Only 4 more to go. Är det massa här inne? Ja, jag visste, det är Cressidas böcker. Jag hade glömt bort dem redan. Det var 2. Jag trodde att det var sidor jag hade missat här inne sist vi var här. This must be Cressida's diary. I'd want this back too if I were her. Jaha. Då ska vi se. Då är det bra ifall vi kan komma runt innan restricted section. Jag skulle vilja ta mig runt och göra lite grejer här innan det blir mörkt. Jag vet inte hur mycket jag vill springa runt på natten. Någonting precis här. Revelio. Det ser väl bara för att det är Cressidas böcker. Vi kanske går upp och tittar ifall det finns mer böcker där. Om jag kan ta mig upp. Ja, förlåt. Böcker. Jag ser en bok. Nej, fel. Där. Thank you. Och det var, jag vet inte hur många böcker det har varit nu. Typ 3. Ska ha 5 allt som allt. Där tyckte jag såg någonting alldeles nyss. Revelio. Alltså, ni som är Harry Potter-fans och inte har köpt det här spelet, vad väntar ni på? Now to take them back to Cressida. Okej, bra, det var allihopa. Då går vi tillbaka till henne. Jag tycker att det här spelet har varit väldigt värt min tid än så länge. Och imorgon släpps det ju på riktigt. Så det här är sista dagen av Early Access. Och jag har Early Access bara för att jag... Snurr. Köpte... nu blir det mörkt. Slut som. Jag köpte deluxe-versionen av spelet och då fick jag 72 timmar Early Access. Cressida, var är du, vännen? Hon var här uppe sist. Jag måste stå kvar där, eller ifall hon gömmer sig någonstans. Any luck finding my diary? Hello, Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief. Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. Here you are. Well, lesson learned. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime soon. Now, to work out where I went wrong. Perhaps I should start brushing up on my Latin. Thank goodness some people are trustworthy. Certainly wouldn't want anyone but me reading my diary. Wait up. Fick jag ett nytt wand handle? Coolt. Avian. Det här måste vara sjukt opraktiskt att ha ändå. Tänk hur lätt det där fastnar i saker. Så vi sitter på den här stunden. Hade jag märkt förut att den hade ett handtag på sig? Det måste jag gjort. För att man ska kunna hänga den i ett senilsnöre, det hade jag behövt. I alla fall. Vi ska ta oss till Clock Tower. Och då skulle jag vilja se if jag kan ta mig dit själv. Vilket jag inte vet ifall jag kan. För att jag har glömt ganska mycket sen igår.
Clock Tower ligger i Gryffindor Tower. Om vi kommer upp här. Viaduktentrén. Tänker nu desperat för att se ifall jag kan lista ut själv vart man hamnar. För det hade varit nice om jag skulle börja lära mig hur man hittar här ordentligt. Slytherin Dungeon. Här nere var vi virrade mycket sist. Men jag har inte hittat Slytherins uppehållsrummen. Och jag hade problem att öppna vissa kistor för att jag har just nu fullt inventory. För det känns... Okej, vi ska till Faculty Tower tror jag. Borde hitta dit. Jag säger borde. Där har vi... Fortsätter här. Ravenclaw Tower tror jag var det som var högst upp kanske. One-eyed Witch Passage. En sak jag tänkte på med den här passagen är det här vi hittar häxan till godisbaronen sen? Enögd puckelryggig häxa. Revelio. I alla fall, då går vi hit. Och högst upp här tror jag Gryffindor-tornet är. Det innebär att vi går ner istället. Här är vi i Gryffindor Tower. Jag har börjat ladda mer vissa dörrar nu än tidigare. Nu ska vi se ifall jag tänker rätt här. Nu blir det natt också. Titta! I can find my way! Är det du som är min nya kompis, eller? Det är du som är min nya kompis. Tjena. Can I help you? Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does crossed wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! We'll make you regret signing up. Vänligt. Break through yellow shields with control spells like the levitation spell. Jösses. Target lock. Det här känns som det kommer för svårt för mig. Nej. Vänta. Ska jag kunna klicka på saker? Oj. Det här kändes ganska våldsamt. Det var inte meningen. Förlåt. Kul. 2. Jag känner att duellering kommer inte vara någonting jag kommer göra mer än vad jag behöver.
wins that round. Okej. Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. In fact, the second duel is ready when you are. And as a fully initiated member, you now have access to the official Crossed Wands training dummy. Very good way to master spell combinations. Come and see me and I'll set it up. Again, congratulations on your first Crossed Wands victory. Well fought. Hope to see you back here again. Okej. Jag måste vinna en till. Och kanske träna lite grann också. Men... Försvann pojken nu? Där var han. Hello, Lucan. Is the next round of Crossed Wands all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Yes, Natty. Then let's get to it. Ready to get thrashed? Apologies in advance. Då är de 3. Okej, så gula sköldar Levioso, blåa lila sköldar Accio. Jag har bra att de har samma färg nere i hörnan, så det är väl tur det, tror jag. Jag är inte bra nog för det här. Nej, det ska jag inte göra. Kul. Come on. Bra, det här var lagom. Pity more people can't make the duels. Bravo! I gave it my all. You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak. Jag skulle helst slippa att göra det alls, men ska en spell combination practice med Lucan också. Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Okay. Vad innebär det där då? Reparo. Accio. Lumos. Reparo. Ja, jag fattar inte vad det betyder. Okej, nu fattar jag. Nicely done. Levioso, det är 2:an. Good one. Yay! That's it. I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Får jag gå tillbaka till Defense Tower då? Assignment's all finished. Bra. Då ska vi ta oss tillbaka till
Defense tower. Who are you? You could have gone a bit easier on me. Jaha, det var en av de som slaktade. Förlåt, det var inte meningen. Perhaps I should stick to potions. Seems I'm out of the tournament thanks to you. Okej, sorry. Kul att jag kan snacka med dem i alla fall. Jag har inte kunnat snacka med så mycket folk här omkring än så länge. Undrar vad den där gör för något. Reparo. Levioso. Revelio. Levioso. Lumos. Jag vet inte ifall jag inte kan trollformer för det här än, eller ifall jag bara inte har fattat så långt. Men sak samma. Vi ska ta oss till någon annanstans. De här fönstren är ju helt fantastiskt vackra. Jag gissar att det är Salas och Slytherin. Det finns inga fler fönster i närheten. Det är bara han här. Åh, det är så fint. Vänta, har jag hittat alla dina gobstenar? Hello, Zenobia. What did you need help with? I need someone to collect my gobstones that have been hidden in very high places all over the school. Okej, jag har inte hittat alla hennes. I trust Mr. Brattleby was able to accommodate you and that you found success in your endeavors. I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor. Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate and keep your wand steady. Okej. Hej, en ny spel! Så nu måste jag equippa Incendio och jag vill använda det. Och då väljer jag T. Good work. Och... Hur gör jag då? Drag it to my spell set. Okej, och då är Levioso borta för stunden. Feel free to practice in the classroom before you go. I've set up a few targets for you. Incendio. Oops. Okej, den har alltså en liten uppladdningstid också. Getting it. Keep at it. And do try not to incinerate yourself. Och sen ska jag tillbaka till Professor Fig. Setting things ablaze is certainly cathartic, isn't it? Incendio. Åh. Det var att jag eldar upp hela klassrummet ändå igång. Fint. Nu ska vi se, jag vill titta lite grann på mitt spelsätt. Som till exempel behöver jag ha Reparo just nu. Om jag skulle göra så där istället och lägga Levioso där. Så jag har kvar det. Så skulle jag ha Lumos, Levioso, Incendio och Accio.
Och då är det reparo som jag inte har här, för att jag har inte använt reparo en enda gång än så länge. Jag tänkte att den kanske inte behöver ha för stunden. Så vi lämnar det sådär kanske. Och så går vi till professor Fig. Det här var en Revelio, jag har inte sett den. Revelio. Serpentine Beast Window. Legendary Green Man. K. Jag skulle vilja komma närmare till de här Merlin Trials också, för att jag har sett någonstans här att det står att om jag börjar med Merlin Trials så kommer jag få mer gear slots, och det vill jag ju ha. Ska jag upp? Vad ska jag? Det är deras spöke tror jag som håller på och skriker. Ah, there you are. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Hecat. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But, Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Okej, ska vi hitta Sebastian av någon anledning. Fråga mig inte varför, men vi letar väl upp honom. Revelio. Jag vet inte vad det är för kista som dyker upp på kartan, ifall det är någonting som står under mig eller någonting. Jag önskar att jag öppna en 2D-karta. Sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. Handy resource indeed, your field guide. Gå över och ser. Jag vet inte för jag har varit högst uppe i det här tornet. Jo, det har jag. Det är astronomitornet. Rikeskatt. Nu verkar det vara dag igen. Där är det ju. Sebastian, there you are. I was hoping to see you. I was in the Three Broomsticks after the troll attack and saw what happened with Rookwood and Harlow. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? I've never even met him. Perhaps he mistook me for another student. If you say so. I won't press you now, but you will have to tell me what's going on at some point. You might need me. So, why were you looking for me? I need to find something for Professor Fig, but it's in the restricted section of the library. He can't get it himself? He was called away by Black at the last moment. I suppose I could wait to get a note from him, but... You want to show some initiative. Precisely. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight, and tell no one. What will happen if we're caught in the restricted section? Detention, no doubt. But a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. How concerned should I be about the librarian?
Madam Scribner doesn't take kindly to clandestine activities taking place amongst her precious books. So do all that you can to avoid her. She and I have had our entanglements, but I can hold my own against her. You may not be so lucky. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. Ska vi se här då. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The disillusionment charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. Det här har jag varit taggad på att lära mig. Ska vi se här. Mellanslag. Jag antar att jag måste lägga till den i mitt spelsätt. Så... T. Om vi gissar att jag inte kommer behöva Accio just nu kanske. För Lumos känns rimligt. Jag kommer troligtvis inte behöva tända eld på saker heller. Det känns jättedumt om Pivs kommer farandes. Vad händer ifall jag nu... Var tog han vägen då? Okej. If I can see you, the prefects might be able to as well. Be careful. Det är tydligt vilken dörr jag ska gå till i alla fall. Så länge inte någon tidspress är det ganska chill, hoppas jag. Jag antar att det är lugnt om jag bara så still. Undrar hur länge efter trollningen håller? The librarian's still here. Quick, behind the bookcase. Vilken av dem? Ganska många bokhyllor här. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. Wait, why do we need a key? Isn't there a spell for this? Alohomora. That's how I always used to get in. But the librarian twigged that I knew the spell and cast an anti-Alohomora charm on the lock. So now it's just this key. But don't worry. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Där kan man inte gå. Ska han få iväg henne då? Is someone there? Is that you, Peeves? The key. Here it is. Vänta, kommer hon den här vägen?
wasn't so difficult after all. Now, to find that book. Yay, restricted section. Massa böcker jag inte får läsa, vad kul. Vågar man göra det här? Eller blir man tagen då? Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Okej, då smyger vi ner. Hoppas att inte Peeves dyker upp, det vore väldigt jobbigt. Just basic cast att lura iväg folk, okej. Ghost, don't let her see you. Vadå? Okej, vi smyger runt här och ser. Should be in the clear now. No need for us to be skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think you'll find a cure? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Väldigt stort här nere. Väldigt stort här nere. Leviosa. Who have we here? Sebastian Solo and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty. You'll get caughty. Peeves, don't you... I'm going to tell. I'm going to tell. I'm going to tell. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where has that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. Så lämnar mig ensam här, det var ju jättebra. Då måste vi förstås byta vårt spelsätt. Går det att göra härifrån? Nej. Så. Vad sägs om att vi lägger till reparo istället för incendio för stunden då? Lumos. Va? Nej, det var inte meningen. Där, reparo. Reparo. Alltså, hur stor är den här skolan egentligen? Om jag måste gå ut igen samma väg kommer jag få spatt.
Traces of ancient magic. There must be more to this room. That's it. Det här känns som en jättekorkad idé. Men here we go. Hallå? Are you? Okej, jag hoppas att jag kommer tillbaka hit senare för att jag har fullt gear. Where might this lead? Holy moly. Alltså, hur... Okej, jag var i ett bibliotek alldeles nyss. Nu är jag här. Okej, jag hade tänkt skicka upp en Lumos, men det där funkar också. Revelio. Yay. Not surprising. Guards at the ready. Det fanns fler sådana där. Hjälp. Herrejösses. Okej, attacking or taking. All right. Okej. Då går vi. Oh, exciting. Det här känns ju som en jättedålig idé. Revelio. Allting lugnt? Spännande här? Nej. Men vad är det där för kul? Lumos. Okej, det känns inte jättebra. Springer vi fort? Okej. Nej. Ska man kasta medan man springer, eller? Lumos. Revelio. Okej. Revelio. Hur ska man nå den där då?
Anybody know? Jag har än så länge ingen formel jag kan komma på som hjälper där. Revelio. Om jag inte kan kasta på den där så... Jag kommer inte ner där på något sätt, va? Oh. Men herregud, det är fullt överallt. Jag kan inte... runt här på något sätt. Jag kan se i alla fall. Revelio. Vad coola fönster där. Men det var också, det är ju där längst bort som den faller först. Ska man hoppa över eller? Okej, jag kommer över. This must be the way forward. But to where? Revelio. Nearly there. Let's keep my wits about me. Ska man hoppa till den där? Revelio. Det räcker inte. Är det meningen att jag ska hoppa där eller? Jag vet inte vart jag ska annars. Jag kanske är helt dum i huvudet just nu, men jag fattar inte vad jag ska göra för någonting, så att jag bara provar det och ser ifall någonting händer. Jag vet inte vad annars jag ska göra. För här är det ju... Där är ju någon slags väg. Och jag tror det här är för långt för att hoppa.
Hoppsan. Jaha, okej. Okej, I'm a bit too stupid for this, men än så länge har vi kommit en bit i alla fall. Och jag hatar att jag inte nog med gear slots. Här är det ganska uppenbart att jag kommer behöva fightas till döden. Jag hoppas på bästa tills jag blir tillsagd någonting annat. Det här är verkligen inte min grej. Everything fine? I think it is. Är det en bok? It is a book after all. It is. Kom se boken. You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens,
I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganock, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too. But we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganock. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Sebastian. Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say? Okej, är det fortfarande mitt i natten? Så spontant tänker jag göra så här och se när jag smyger ut. Jag vill bara vara säker på var jag hamnar någonstans. Ser det safe ut? Professor Figgs classroom, okej. Jag tänker ändå hålla mig lite dold här ett tag, bara just in case. Men det där var ju inte så pjåkigt. Jag lärde mig lite kort i den här tutorialen i början av spelet att man trycker på G för att heala under strid. Vilket var tur, för annars hade jag dött där medan jag fightades mot de här fina små riddarna på vägen. Vad händer om man dör i spelet? Alltså, jag har ju dött ett antal gånger genom att typ falla ner för stup och liknande. Och jag har bara blivit tillbaka skickad till där jag var. Men jag antar att ifall man dör under strid så får man väl bara göra om allting igen. Jag undrar om professor Figg blir arg nu för att vi har varit ute och rotat utan honom. Skulle vilja gå till Hogsmeade ändå det är ljust och försöka kasta lite grejer. Okej, nu verkar det vara dag igen. Okej. You cannot be serious. Goblins working with rookwood makes no sense. De är sharp.
It is rather unorthodox, to say the least. Who that? Orthodox. It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Skarpsynt av Shark. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? In the second, they were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Not to be dramatic, but I would die for Professor Fig. Älskar honom redan. Det här var ju bra. Och vi levlade upp. Och jag tänker att vi tar en sväng till Hogsmeade direkt. Och där gör jag ett försök att sälja lite saker. Sometimes it seems all right. As soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Och så jag måste träffa Natty också. Okay. It's time to prove your dueling mettle and see if we've a new school champion. Meet me at the usual place for the final round of crossed wands. Also, the training dummy is still available. Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Så nu börjar det hända mycket saker här. Vi väntar med Natty. För att jag skulle vilja göra annat. Det är World Map, jag har sett den förut. Hamlets are small houses, communities, whatever. Okej, bra. Bandit camps, men leda mig. Okej, men först och främst ska vi gå och sälja lite grejer. Jag tror att om vi tittar här på kläderna jag har. Så tänkte jag att om vi tittar bara och ser
Hur de ser ut. Okej, det är mina robes. Vänta. Jo, vänta. Nu är det okej. För den här tycker jag om. Åh, vad jobbigt det här blev. Det här var inte ett jättebra system tycker jag. Den här tror jag inte att jag vill använda så mycket. Jag tror att de här två är onödiga för att den här är mycket mer intressant. Men sen har vi också den. Så jag tror att vi gör oss av med de här 3 och har den istället. Och sen de där är lite intressanta. Så vi tittar på det där. Så vi börjar med dem i alla fall. Nobody's looking at you. Look at that boy. Why did you buy me a second pair? I hate these Novelty socks. socks at that price can't be passed up. Be thankful you Alltså, have alla villagers. You're not dancing, you're exercising. Father, why is he dancing? Så då tror jag traditional school room. Det här var jättesvårt nu att man inte ser vad som är vad. Just like your father. Anyone would think you had an affliction. Men jag tror att traditional school robe var det jag hade, va? Det här, alltså det här systemet känns jättedåligt faktiskt. Det är traditional. Det är traditional. Alltså, kan jag få se dem ordentligt så jag vet vad det är för någonting jag försöker göra mig av med? Helt plötsligt har jag, alltså det här jag fattar verkligen inte riktigt det här. För att här har jag liksom 1, 2, 3, 4, 5. Men sen så går jag här och då har jag liksom massa fler. Hur vet jag vilken jag ska göra mig av med? Jag tror att traditional är det jag ska försöka göra mig av med till att börja med i alla fall. Whenever you're about. Plenty for your perusal today. Take your time. Här har vi traditional school robe, cell. Papa, can we really wash charms out of things? Don't be absurd. That woman will say anything to avoid spending her kanat. Jag tror att om vi säljer alla glasögon förutom de som hade bra stats. Be sure to stop by whenever you're about. Titta här på gear. Här på faceware har jag silver 4-eyed spectacles. Vi ska ha dem. Så nu har vi blue solar protection goggles och vi säljer alla andra. Och jag fattar inte hur vi har 1 miljon saker här heller. Plenty for your perusal today. Take your time. Säljer vi. Då har vi lite mer plats. Men då om vi tittar här igen nu. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. Där är faceware. Och om jag hovrar över den så verkar jag fortfarande ha massa looks kvar i alla fall. Vilket är spännande. Så det känns som att det är liksom just att man säljer sina stats man fortfarande kan ha på looken, eller? Jag är väldigt förvirrad över hur det fungerar. Men om vi tittar på outfit till exempel. Ser vi att det är den här som ger stats. Men vi har jättemycket mer grejer här. Så om vi försöker då att sälja allt förutom rustic garb antar jag. Testar. I värsta fall så kan jag köpa tillbaka grejerna. Plenty for your perusal today. Take your time. Så då gör vi ett försök nu att vi säljer den här. Och så ser vi nu ifall den är kvar. I suspect you have a sharp eye for fashion.
Det är den. Okej. Då känner jag mig inte så orolig för att statsen är väl ganska viktig antar jag, men jag vill fortfarande ha looken för att jag tycker att liksom okej, jag vet inte vilka de här jag tycker bäst om, men jag tycker att de här är jättenice. Och jag tycker om det här också. Jag älskar lite viktorianska. Så då tror jag att vi kan sälja mer såna där och kanske sen kunna hämta upp saker i olika lådor. Emma, ja, jag tycker du bör läsa böckerna i första hand för böckerna är ren och skär magi. Om du inte tycker om att läsa så rekommenderar jag att du istället lyssnar på dem som ljudbok. Sådär. Någonting kul här? I'd say that looks as if it was made for you. No. Dude, du har ingen känsla för mode. Geometric house cloak. Det var lite cool. Fortfarande så här, hur kan man inte rotera för att... Jo, det kan man. Förlåt, det var jag som var förvirrad. Titta på den. I'd say that looks as if it was made for you. Den här var rätt cool. Den är väldigt skotsk. Passar bra för Hogwarts. Den här är jag nyfiken på. I'd say that looks as if it was made for you. Den här var väldigt casual. Det var ganska nice. Kanske ingenting för mig just nu. Men då tror jag inte att jag är intresserad av någonting här för stunden. I'd say that looks as if it was made for you. Hatten rör på sig. Det finns 7 böcker. Börjar med Det vises sten, Hemligheternas kammare, Fången från Azkaban, Flammande bägaren, Fenixorden, Halvblodsprinsen, Dödsrelikerna. Går absolut att googla sig fram till. Beror på lite grann hur du köper böckerna. Säg till exempel att du köper på läsplatta så tror jag att de är ganska mycket billigare än att köpa i butik. Men alltså, jag äger böckerna både digitalt och i fysisk form. Jag ska också köpa dem på engelska i fysisk form så jag ska ha dem stående i min bokhylla. Det är förordning på mina böcker här hemma. I'd say that looks as if it was made for you. Jag tycker att det här är de bästa böckerna som någonsin skrivits. Vilket... Ja, alltså jag tycker konsten förstås då står sig långt över det skapare. Som jag är inte så imponerad med just nu. Men jag avgudar de här böckerna och den här världen som har kommit till liv från dem. Jag skulle vilja köpa det här, men jag tror inte jag kan göra det för stunden. Nåväl. Jag tror... Nu har vi lyckats göra det här i alla fall. Då är frågan hur mycket jag har på Hogwarts som jag nu faktiskt kan hämta upp i och med att vi hade ju lite problem sist att jag hade... Alla mina G-slots var fulla och jag kunde inte hämta upp saker. Så om vi testar att åka tillbaka till skolan. Och... Herbology class. Det kunde vara väldigt kul. Jag skulle vilja börja i norra tornet tror jag. Men det kanske är södra tornet numera. Norrtornet. Okej, det är hit jag tänker. Vad har vi gjort hittills? Vi har mest försökt överleva en natt i biblioteket. Är det fler här? Jag tror jag hittade alla som var här. Så, te drucket. Nu ska vi se oss omkring. Jag visste jag kanske ska hämta upp Accio igen. Jag tror inte att jag behöver den här nu. Så om vi lägger tillbaka Accio där på nummer 4. Det är en ganska bra mix av grejer just nu. Så kan jag hämta upp gobbstenarna ifall de skulle dyka upp. Okej, vill jag vara i Divination Tower just nu dock? Ja, vi provar. För att jag vill till aritmagi-klassrummet. Men det kanske fanns grejer här vi inte hämtat också.
Revelio. Och här fanns ju den här professorn också som jag misstänker är Nattis mamma. Men det får väl se mer senare. Jag tänker anta att det här är en lektion vi ska ta sen. Där är hon. Vi går ner här igen. Vi ska till arit magi. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Men klättra ner. Det är värre än Harry Potter. Jag tänkte att det skulle, om de håller på att snacka de här gobsarna den här tiden, som jag skulle se någon också. I've always said that travel broadens the mind. Revelio. Okej, det hittar vi ett par goggles. Handskar. Och mer handskar. Kul. Jo, nu är det vi ska tillbaka hit för att sälja en massa handskar. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Hur många gobstenar är det här egentligen? Eftersom hon pratar om det vartenda gång går förbi. En sån där jag inte kan öppna än, ja det är det. Och den har jag öppnat redan. Jag tycker den här ljuddesignen är fantastisk by the way. Och just att det är en helt ny musik, men de har lagt in nog många noter för att man liksom, att det drar lite grann hjärtsträngarna och verkligen känner att det är Harry Potter. Och det är ett klokt val tycker jag. Nu är frågan hur många platser vi sprang runt på igår där jag inte kunde öppna saker. Hade jag inte en sån här dörr här någonstans? Jag kunde öppna men... Bara foten av en trappa. Det känns som att jag till slut hade jättemånga ställen som jag inte kunde gå in i. Bara för att jag hade fullt inventory. Jag undrar om vi kan gå in i restricted igen och titta. Jag undrar ifall vi kommer springa in i Sebastian igen och att han kommer göra saker. Kommer någon attackera oss för att vi går in här? Eller får jag vara här inne nu? Revelio. Då kan jag gå och hämta upp saker här som jag inte kunde hämta sist. Kan inte vara någon här. Jag tror inte jag skulle ha den där boken.
Och det där var inte alls creepy, nej. Checkade gloves. Gud vad mycket handskar. Sån jag inte kan öppna. Ja, den låter vi vara. Om Peeves dyker upp här så kommer jag bli totalt livrädd. Jag tror jag kan använda fast travel ut härifrån. Det är ju tur det. Oh. Teal blue. Det där var snyggt. Vi lånar den så länge. Men gud vad mycket handskar. Om vi ska klättra in i det här livsfarliga placet igen. Ifall vi inte får det. Och det kommer att bråka om att jag har fullt inventory så kommer jag skrika. Dark flat cap. Förhoppningsvis så kommer jag fan inte behöva slåss mot saker nu för att jag dödar dem en gång. Den där fick jag ju öppna. Vet jag inte hur död jag är för att jag går in här, men... Seems fine. This far. High top hat, okej, kul. Det blir också så här, hej, här kommer jag i så här ancient stronghold och jag får en mössa. Okej, då ska vi se här. Där borta finns det någon sån här grej. Men jag vet inte hur jag ska komma dit. Jag når ju inte den där. Är det någon som har varit här och vet hur man tar sig in dit? Det är någonstans som var sån där, by the way. Och nästa kanske. Eller vänta. Oj, hoppsan. Det var någonstans var det som det var en sån här grej. Det var man ska tillbaka igen. Vad var det? Men kan det vara någon sån här grej kanske om...
kanske gjorde det här sist, men jag vill testa ändå. Got it! Sleek dueling gloves. All right. Tar väl en sista titt där inne också bara för att. Nej, gearslots full. Kikar här inne nu, det kanske får gå runt här lite fritt i alla fall. Då ska jag ha 2 till saker här inne, vet jag. The map chamber. Jag tror inte att vi går in där just nu, va? Jag måste ha nya slots för att göra det där, men kan jag resa härifrån? Nej, kan jag inte. Så då ska vi tillbaka upp till biblioteket igen så vi kan resa härifrån. Så går vi tillbaka till Hogsmeade och gör oss av med alla handskar. Så att jag kan få hämta upp nya saker. Det är ganska få såna här customization slots överhuvudtaget. Så jag funderar lite grann på liksom hur mycket finns att hämta customization set här liksom. Har jag typ så här 5 grejer till att hämta och sen får jag ingenting mer alls inom det här spelet. I don't know. Hade jag bara missat den här helt för den ser tom ut? Eller ja, jag bara missat den här helt. Den ser tom ut, det ser ut att vara full menar jag. Icke öppnad. Så har vi 3 saker kvar att hämta där nere. Mot Hogsmeade. Regan, du sa att du hade börjat med Merlins Trial. Så många timmar har du lagt på att spela den så länge? More cozy than Hogsmeade. Vi ska titta på gear. Och så får ni vänta en sekund för att klockan är över 8 och jag har missat att ge mitt fluffiga barn mat. Så jag är tillbaka alldeles strax. Vill du ha middag? Fluff ville väldigt gärna ha middag. Nu ska vi se. Hörlurar på igen så jag hör någonting. Och ska vi titta på handwear. Och då har vi offense 19, offense 20, offense 22. Då tar vi uppenbarligen de där på oss. Och det där är checked gloves. Och så går vi ut därifrån. F. In av. Och så ska vi sälja så många handskar vi kan. Plenty to choose from here, so take your time. Plenty for your perusal today. Take your time. Sälj. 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 Sälj.
Växel. Ska vi titta på den där hatten vi fick också. I suspect you have a sharp eye for fashion. Headwear. Dark flat cap som jag inte kan ha på mig än. Vi sätter på oss top hat och säljer resten. Stop by whenever you're about. Plenty for your perusal today. Take your time. Jag visste det var ett par glasögon vi hittade Suspect you have a också. sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. Jag tycker de verkligen kunde hitta ett bättre system för det här, för jag tycker inte det här är optimalt. Om vi tittar här så provar vi typ här. Klick. Upp. Okej, då tar vi dem. Jättevackra. Helt vedervärdiga. Men det känns som att här ökar de på nu, så det kanske bara blir så att de här börjar scrolla mer och mer ju mer grejer man upptäcker. Eller? Jag bara gissar, för jag vet inte. Plenty for your perusal today. Take your time. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop. Vi tittar vidare här. Neckwear. Har vi 3 stycken. Så vi säljer dem vi inte använder just nu. Hoppas vi att jag kan hålla på mycket mer roliga saker sen. Take your time. Och ska vi snabbt titta på de här kapporna också. I suspect you have a sharp eye for fashion. Jag börjar med att göra så där. Så. Och så ska vi titta på. Jag har på med den med mest stats just nu. Sure to stop by whenever you're about. Plenty for your perusal today. Take your time. Många galjoner tillbaka i alla fall. Så, nu borde jag ju faktiskt ha ganska mycket här att ta från. Ska vi titta här. Det är ju skönt i alla fall att veta att jag inte förlorar någonting. För att jag bryr mig inte om att ha stats på allting. Jag vill ju bara att de ska se bra ut. Vi tar av den för stunden. Det är på outfit. Det har jag bara en just nu. Då ser vi att jag har 7 av 20. Och det är perfekt. Då kan jag ju samla på mig massa saker. Så den där tycker jag är bäst om just nu. Så ska vi tillbaka ner i biblioteket och ta de sista 3 grejerna. Ifall det är natt nu igen. Fortfarande natt, men det känns som att det kanske börjar ljusna lite grann. Så jag åker tillbaka till skolan. Är du trött? Vi tog sovmorgon i morse, jag och Ira. Vi var så trötta igår. Vi, säger jag som att hon också var trött. Jag hade sån huvudvärk när jag började streama. Och sen streamade ju väldigt länge. Jag höll på i 3,5 timmar tror jag. Så jag tog sovmorgon till 8 i morse. Det var jätteskönt. Det är inte som att jag har någonting viktigt att gå upp till. Jag försöker vara uppe tidigt numera. Det låter jätteläskigt om man springer runt här. Jag försöker vara uppe tidigt numera, för min tanke är att jag ska kunna vara uppe tidigt på morgonen och spela in videor. Men det har inte blivit av nu. Typ sen jag flyttade hit egentligen, för att det bara händer annat hela tiden. Det kan vara så ibland. Jag känner att jag borde inte hålla på och sparka på mig själv för att jag inte lyckas göra precis alla miljoner projekt jag vill göra. Så just nu försöker jag bara överleva för stunden. Hela förra året så
gick jag runt med så otroligt mycket stress. Så just nu försöker jag vara lite snällare mot mig själv och inte stressa mer än vad jag behöver. Man kan gå här också. Hjälp. Revelio. Lumos. Jag tror att det kommer bli så att jag tar en sovmorgon imorgon också. Jag har haft ett nytt projekt på jobbet den här veckan och jag lyckades göra det ganska mycket större än vad jag hade tänkt mig, vilket är perfekt. Jaha, måste man gå tillbaka hit för att få upp den där. Det var ju spännande. Dyker upp här. Där. Och det var jättebra att jag kunde göra lite större, för att just nu så jobbar jag också med en praktikant hos oss och då fick vi chansen att hon kunde få göra några av mina uppgifter, vilket är kanonbra för då får hon chans att lära sig. Så jag har haft jättekul den veckan, hoppas att hon har haft kul också. Jag brukar gå upp klockan 6. Då är min tanke att, eller då ringer klockan och då skulle jag vilja kliva upp direkt och gå ut med Vove. Det är inte alltid som det händer, men jag försöker. Och om jag inte ställer klockan vaknar jag automatiskt vid 7. Då säger min kropp att du får inte sova mer. Jag har jättesvårt att sova länge. Vilket är blessing and a curse. Jag kan aldrig sova morgon för att min kropp säger bara nej. Så att ligga i sängen klockan 8 är lite av min lyx. Men sen... Jag skulle gärna börja jobba vid 8 för sen kunna sluta tidigt. Men de flesta av mina kollegor börjar någonstans runt 9-10. En hatt. Rustic sleeping cap. Och så var det väl en till. Var inte en till här? Eller var inte det? Vi går dit och kollar i alla fall. Jo, Regan, jag fick fråga dig, men det var inte här. Hur många timmar spelade du innan du fick börja med Murdering Trials? Då går vi tillbaka, då har vi varit här nere. Sova 12 kan inte jag göra. Dels så säger min kropp bara totalt tvärnej och säger att nej men du är vaken, gå upp nu för tusan. Dels så... Den där har jag öppnat redan. Dels så får jag sån ångest och känner liksom bara att jag har förlorat hela dagen. Jag älskar egentligen att gå upp jättetidigt, att vara uppe vid typ 6, för det innebär att jag hinner med så mycket under min dag. Och då känner jag liksom... Jag har väldigt mycket ångest för att jag inte är nog produktiv, vilket inte är en särskilt bra ångest för att jag gör väldigt mycket saker hela tiden och det hjälper ju inte så mycket heller att jag då går runt och stressar mig själv. Men det har blivit så. Så hela den här vintern har jag varit uppe runt 7-snåret, men nu har jag vant om mig till att gå upp vid 6 för att jag kände att min mentala hälsa mår bättre då jag känner att jag liksom har mer tid på dagarna. Och ifall jag vill lägga lite av den tiden på att bara ligga i sängen och scrolla på telefonen innan jag går upp, då är det fine. Jag har fortfarande liksom fått in mitt scrollande för dagen. Ja, det är natt utanför Hogwarts. Det är den jag tänkte jag inte skulle göra nu. Ja. Vi ska ändå tillbaka till Hogsmeade. Jag ska göra mig av med de nya sakerna som jag har fått. Just nu tänker jag tömmer ut så mycket jag kan nu så att jag kommer kunna upptäcka mer sen. Det är så tråkigt att komma fram till kistorna och bara åh nej, du har fullt inventory. Men också om jag gör Murdering Trials så kommer väl det lösa sig lite grann. Så då tittar vi här på mitt nya gear. Vi har nytt headwear. Den är 18, 24, 28. Då blir det uppenbarligen den. Så. Vi har ny scarf. 20, då tar vi den.
det var allt. Då går vi och säljer de där två. Hello there. Please, come in. Let me know if you need help finding anything. Så, då gör vi oss av med de här. Kanonbra. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. Borde jag gå internet nu kanske? Men då är det World Map jag ska till. Där är Forbidden Forest. Kan man slänga kläder? Jag ska triga och bara såhär, vadå, kan man sälja kläder? Och jag är mer såhär, vadå, kan du kasta kläder? Är det hit jag ska alltså? Lower Hogsfield. Jaha, vänta, det är åt andra hållet. Nu är jag Hogsmeade där. Så vi trackar den och så åker till skolan istället. Så kan vi åka hit. Flying Class plan. Dit borde jag gå. Fast det kanske är mer värt ändå att slänga kläder annat än att springa runt som jag gör och sälja allting. Vad springa fram och tillbaka till Hogsmeade hela tiden. Nu ska vi se ifall vi hittar Flying Lawn. Jaha, Natty är där. Flying Lawn är... där. Jag vill bara se ifall jag kan upptäcka det. Ifall det råkar vara liksom typ på väggen här. Det var ett stup. Än så länge tycker jag att det här spelet är helt fantastiskt. Jag är besatt. Jag skulle kunna spela literally hela dagen. Det är väl tur att jag har ett jobb så att jag inte spelar hela dagen. Här också. Jag bara kika lite grann. Var hamnar vi om vi går in här? Madame Kouagas office. Apparently så var det ett brev här som jag inte märkte. Och hjälp, han var en människa. Rebellion. Spännande. Imelda Rice är väl inte det en elev vi har träffat någon gång. Och jag kan inte utföra Alohomora än, typiskt. Inte alls som man lär sig det, då man är typ 11. Fick vi 54 galjoner, det är bra. Vi skäll rakt framför näsan på en lärare. Men då går vi väl iväg och försöker hitta Natty. Jag skulle också vilja ha Beasts Class, det tror jag kommer vara kanonkul. Jag är taggad på att få ett mount så jag kan flyga. Här har vi varit och rullat lite tidigare för att jag har varit uppe i Uggletornet och sett mig om. Hela förra streamen så satsade vi bara på att utforska. Så jag passade på att gå vilse så mycket som jag bara kunde. Det var roligt. Är det, by the way, för jag hittade massa månstenar här sist. Det verkar inte som att de har respawnat på något sätt. Jag visste jag hade kunnat gå via Clock Tower också. Och där har det respawnat några. Jag tror att de var längre ner. Jag köpte 3 stycken morgonhästar.
Men jag har inte spelat SSO på ett tag. Just nu spelar jag bara på jobbet för att jag har fullt upp med att spela Hogwarts på fritiden. Jag har fortfarande inte spelat Jorvik-questarna, vilket är lite skamligt eftersom det är jag som har byggt dem. Men jag ska göra det någon gång i tid. Och ändå ursäkta mig med att jag har spelat dem 1 miljon gånger redan då jag har testat dem. Alltså de här ballongerna ser ju helt... jag vet inte vad det är för någonting. Det är bra att sist vi var här så var det mitt i natten också. Coolt. Okej, det var get, får, I don't know. Och så här bara, ha spöke. Någon kommer försöka upp mig. Jag tror att jag är på level typ 12. Level 12. Det var här jag fegade ur sist vi var här. Man kan gå över här också, vad coolt. Där står någon. Vi börjar med Natty. I'm not sure how I'd fare in a little place like this. Ja, hon stod här borta. Off on another adventure, are we? Jo, det är vi. Det var mycket sidequests var här ute. It is good to see you, my friend. Hello, Natty. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. Funderar lite grann på liksom det här man kan börja. Det känns som att Natty är en sån som skulle vilja confide in. They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. Is that the magic you used fighting the trolls in Hogsmeade? I think so. I'm still learning, but I can see traces of it, and I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us. Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll, and Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibililand. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair, and the fact that they're working with Ranrock, well... All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. But how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. Ja, det är bra. Krasch. I beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here? Men vi tittar lite grann också på sidequests. Det är lika bra att starta dem, känner jag. Här har vi någon rolig filur.
I never thought Ranrock's loyalists would go this far. Vad har hänt med dig, din stackare? Pardon me, is everything all right? Hardly. I've just lost my business and almost my life. You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. I never thought it'd come to this. Be on your guard. Ranrock and his loyalists will spare no one. They attacked you. Oh, Ranrock has no patience for goblins who won't join him. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me, struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me, my paintings. You mentioned that your paintings were taken. Are you a painter? I am. It's my calling, though most would think it an unusual path for a goblin. Most of my family work in metal, or associated with Gringotts. I'd wager my finest brush that Ranrock's lot have no appreciation for any of my work, and it'll be tossed aside for kindling. Without my carts and my livelihood, who knows when I'll be able to paint again? Has Ranrock's lot ever attacked you like this before? They've been taunting and threatening me for a while now, but they've always believed that violence is the only way to get what they want. Things have taken a much darker turn of late. Ranrock is getting more powerful, and his loyalists know it. They feel untouchable. Ranrock assumed that all goblins would agree to follow him, but he was wrong. Many of us would like a diplomatic end to the discord with wizard kind. I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your carts. That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be, I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me. It was nice meeting you. I wish it had been under better circumstances. Men då backar vi. It's like a place right out of a storybook. Oh ja, vackert är det. Åh, titta! Loot! Galjoner. Då ska vi After titta här what borta. Ranrock did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be surprised at what happened to Orn. Börjar väl med den här lila grejen. Behöver jag bada? Vad var det där för någonting? They must have come this way. Think! Åh nej. I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be... Enough out of you. Leave her alone. Stupefy! You should never have come here. Hjälp. Look what you've done. Dumpar de i vattnet? I'll watch the light go out of your eyes. Excuse me? Alright. Oh, I'm gonna... I'm not going anywhere. Jag har fått en timer för att avsluta striden också. Okej. What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. Are you all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why two Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous.
Best get moving on my research before they return. You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin. Gave me a book when we were students at Hogwarts. Typical hard-working Hufflepuff, brilliant potioneer, has her own shop in Nocturne Alley. She's a travelling vendor. Hears what's going on in the Highlands before I do. You're a researcher. Nora Treadwell at your service. Historian and archaeologist specialising in Merlin's work and life. Merlin? Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the centre. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the centre of the symbols. Precisely. Would you care to do the honours? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. Som har en indisk fru som heter Priya. Vilken liten guldtant. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the Mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swirl, and we'll see what happens. My word! Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. Pyre. Jag tänker spontant set it on fire. I don't know, let's try. Incendio! Merlin's beard! The flames make the pyre sink. Curious. The pyres are back where they started. Okej, inte rätt grej alltså. Lumos. Levioso. Accio. Ska jag glo lite grann på den här? Vad är med för Trollformler? Känns inte rimligt. Revelio. Med Levioso, vi har Reparo. I don't know. Reparo. Men det är också bara 3 stycken. Jag kan se i alla fall. I don't know, vi försöker en gång till. Incendio.
all 3 of these pyres are meant to be lit. Det är inte som att hon greppar till då, eller? Yes, how beautiful! What a day! I can hardly believe it. Revelio. Nej, okej. Några, hjälp. I take it we can call that a success. We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Spännande. Nej. Så packar hon ihop allting. Och så drar hon. Vadå, är det här ingenting då, eller? Varför fick jag den här kvar? Hopp, hopp. Hopp, hopp. I don't know. Okej, vi går härifrån. Vi ska snacka med Dude Brown där borta. Grace, en sliderinnare. Hello, Grace. Så du har pratat med jättebläckfisken, eller? Hello, can I help you? Oh, thank goodness. Yes, my name is Grace Pinch Smedley, of the Bath Pinch Smedleys. I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? I'm afraid I'm not keen on mucking about at the bottom of lakes. Oh, please don't say no just yet. Perhaps if you understood my plight, you'd change your mind. Perhaps? What precisely do you need to retrieve, and why? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. You seem to think I might have heard of the Bath Pinch Smedleys. Why would I know of your family? That's like asking why the sky is blue or grass is green. The Pinch Smedley name is synonymous with intellectual curiosity. We are known for our contributions to science and art. I'm surprised you haven't heard of us, frankly. But with all I plan to discover about the world around us, those that don't yet know the name certainly one day will. What exactly is an astrolabe? It's an astonishing ancient navigational tool, essentially a handheld model of the universe. It's mainly used for studying the stars, astronomical pursuits, but it has nearly 1,000 uses. Fascinating device. Sadly, I'd imagine it's rusted beyond repair now. Still, we'd love to have it returned to us. It would be like getting a bit of my grandparents back. It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours.
I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. I do hope you find the astrolabe. It would mean so much to our family. It sounds as if her astrolabe is just northeast of the dock. I should dive down and see. Jag vill se det här. Jag ska också att jag bara så här, okej, jag tar ett bad nu. Kan vi på riktigt dyka i Svarta sjön? Eller Svartsjön heter det på svenska, va? Simma, Esme, simma. Borde jag inte typ aula friend så att någon står här och vaktar så att jag inte drunknar här i? Alltså, är det meningen att jag ska hålla på och vada runt här i 3 år, eller? Okej, nu kör vi. Varför simmar du på sidan? Det måste ju vara ett himla dumt sätt att simma på. This must be where the Pinch Smedley family astrolabe is. Oh, found something. Så hur simmar flickebarnet? Hon simmar ju värre än vad jag gör. Okej, så jag hittar massa skatter åt mig själv, men ingen astrolabe. Det verkar bra att man än så länge har jag inte märkt något tecken på att man skulle kunna drunkna. Kan det komma en grindelog? Det hade inte varit så bra. Stylish informal school uniform. Det var ju bra, den hade jag tänkt köpa nästan. Så det var ju skönt att jag slapp göra det. Perfekt. Då simmar vi tillbaka. I should let Grace know that I found her family astrolabe. Jo, ifall du simmar lite fortare så kommer det gå jättebra, ser du. Men jag ser att det är någonting rött där. Är det en grindelog, eller? Är det jättebläckfixen? Okej, vi tar oss upp här på stranden så får hon springa runt för att ta 100 år. På riktigt, om jag får se jättebläckfisk i det här spelet, då kommer mitt liv vara perfekt. Oh, what are you? Beach use. Yes, ert havin är säkert jättebra i trådryckare eller någonting. Crazy girl. Dive too terribly difficult. Hello, Grace. I followed your bearings on a dive in the Black Lake. Oh, how incredible! Did you find the astrolabe? I did. I hope it makes your father happy. It will. I can't wait to see his face. Thank you so much for doing this for me and for my family. You do well to keep an eye out for more spots to dive. A diver of your caliber is certain to find all sorts of things down there. Thank you again. And I do hope you keep diving. You certainly have a knack for finding treasure. Vänta. Okej, jag trodde det var en fisk, tror jag. Men jag trodde det var en grindelog där borta. Men alltså, den där saken som är där ute i vattnet, vad är det för någonting? På riktigt? Om jag kom bakifrån borde jag kunna se lite bättre, va? Grindelogger är väl inte så där stora? Dagbog. Åh, hjälp! Okej, nej. Vi ska inte slåss med någon dagbog. Absolut inte. Stopp. Vi simmar hem igen.
Men då har vi alltså hittat en dagbag. Det är ju bra. Jag tänkte vi tittar också här när vi gjort en Merlin trial. Kika här också. Vi sätter på oss den där och så ska vi där. Och vi har fått nya saker här. Men vi gör ingenting med den. Jag var nyfiken nu. Och det är allt. Inventory. Vi har 4 gobstones, så ska 2 till. Vi har stulit massa brev från folk. För att stöld är någonting vi begår mycket på det här stället. Jag kika lite grann här. Här är mina wand handles. Och här har vi lite fiender vi har hittat. Typ en dagbag, en cotton grass dagbag. Det var ju bra att jag undvek den lite grann. Och så har vi den här sköningen, en Ashwind the Duelist. Ashwind the Scout. De här härliga Sentry-snubbarna. En ännu värre Sentry-snubbe och ett troll. Alltså jag måste säga att en grej som jag har sett folk klaga över gällande det här spelet är det finns så få fiender. Och bara så här, ursäkta, que pasa? What are you talking about? I see all the enemies here. Appearances. Så här sparar man typ allt som man kan hitta där, eller? I don't know. Här är alla platser vi hittar, I guess. Eller alla revelio och grejer. Jag tycker inte om att se de här notifikationerna. Det är ungefär som med en mobil, ni vet. Så jag vill bara hovra över allting så att man slipper det. Och här är grejer vi hittar ute i naturen. Mitt i naturen med Esme Silverforce, kom med. Vi ska ta herbology class. Vi ska hjälpa Arn någon gång. Vi får wand handles ifall vi hittar 2 till gobstones. Vi får någonting ifall vi pratar med Lucan. Jag är inte så taggad på det här med crossed wands, men det borde man väl göra någon gång ändå. Challenges, 9% klart av spelet. Låter ju ganska... jag kommer få någon sjukt cool drakskinsjacka ifall jag står med lite mer mörka trollkarlar. Det är kul. Jag får en uniform om jag kämpar lite mer med duell. Vad har vi här då? Legendary Cape. Jaha, kolla man ska claima dem också. Titta vad jag lär mig saker. De här grejerna var inte klara än, okej. Exploration. Jag skulle ha en till för att få increased storage, så det vore ganska bra att hitta en till. Vi claimar massa rewards. Lite väl där med saker. Och requirement har inte hittat än. Jag har hittat lite mer saker nu. Vi ska titta på statsen och se om vi kan sälja saker. Alltså. Där är så mycket grejer. Så tar vi den. Så. Det verkar ju som att det bara kommer fylla ut här allt mer och mer. Så nu känner jag mig ganska lugn med det här. För det känns inte som att jag kommer förlora saker. För jag vill ju kunna byta kläder när jag vill. För alla de här grejerna är ju apcoola. Men just nu tror jag att... men det där är ganska bra att köra på. Vi kör på den. Och hade jag någonting här? Nej. Jag ska bara kolla. Jag hade 10 av 20. Jag tycker att vi åker tillbaka till Hogsmeade. För att jag typ bor där just nu. Och så ska vi sälja de här grejerna. Nu har jag bara 3 nya saker sen sist, men ändå.
Jag undrar ifall jag borde gå till Herbology för att kunna låsa upp Alhomora någon gång. För att om jag bara får låsa upp Alhomora känns det som att jag kommer ha så mycket mer frihet. Men är det här... Får jag gå in här? Är den låst? Får jag köpa böcker? Inte Reversion Banks usually böcker. Eller jag bara hittar på det. Aha, ni sitter ihop. Ja, då var det inte så kul. Before you ask, I'm all out of the new socks, so if your feet... Ja, ja. Jag ska snacka med dig så. Klick. Work it out for yourself. Säljer vi den. Säljer den. Säljer den. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. Oh ja. Men då borde vi gå tillbaka till skolan kanske. Här inne i byn har vi inte så mycket att göra. Om vi inte vill gå runt och bara glo på saker. Men det känns som att Herbology kunde vara en bra idé. Så vi åker dit. Det är tur att vi har den här fast traveln för att det här slottet är stort. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Let's go. Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Okay. Should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now, for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I need to have a brief word with our new student. Inte lite... Kan jag prata med folk nu? The best time to plant a seed is last season. The second best time is now. Okej, ändå, brukar inte det vara typ andraårsgrejer med mandragoror? I should think Professor Garlic would be more careful with her mandrakes. Gant! Hörrni, det här är en ancestor till Voldemort. Oh my gosh! The detail! Vi undviker den där duden. Eleonora, vad är ni för några? Did you know that you can use the mandrake to defend yourself?
Why the Du är very Violet idea? och då är du Poppy. I do wonder about Professor Fig. He's hardly ever in his classroom. It's strange. Vem var Poppy då? Är du? Och du är Weasley-snubben. Och ni två är mina kompisar som står här och hänger. Yes, Professor? Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. I'll say, I nearly went deaf. Well, yes. Of course, the cry of a mature mandragora can be fatal, so remember to keep those ears protected. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the magic neeb. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. And dittany Nicholas fancy or roses? Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Spännande. Då backar vi. Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Pruitt är en Gryffindor, vet jag. Hello. Där är du. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there. But your lead. Pruitt är familjen som Molly Weasley kommer ifrån. Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh, well, thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, I would have, if Hecate hadn't stopped. Here we are, home of the Chinese chomping cabbage. Go on, grab a few of those cabbages. Just mind your fingers. I almost lost a thumb once. Okay. Don't worry, Nurse Blaney put it back on. Trust me, you do not want to go through that. Tack, det var upplyftande. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Toss the cabbage? Que pasa? Hur kastar jag en chomping cabbage på en sån där? Vänta. Tab? Hold tab. Tab. Oh gosh. Look at that. Oh my god. They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Ska jag hämta den där igen, eller? Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba-tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden.
You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Ska jag ta med mig den där? Hjälp, okej. Jag hämtar några fler antar jag. Och så går vi. Kan jag plocka min blus med betonia? Det kanske bara är kaktusar. Tittan i blad, mallow sweet. Alltså jag stjäl allt här. Och så går vi ner här. Helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves. I shall end our lesson here. Terribly sorry, Mr. Clopton. Vi ska rota där sen. Själv är lite mallow sweet. Och själv lite dittany. Dittany är alltid bra för massa roliga grejer. Jag kanske kan hämta upp det där som jag planterar förut också. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Fin lärare det där. Those mandrakes are really relishing their new Yay, level up! Only cost me my... Och nu kan jag inte hämta upp min dittan igen. Vi låter den vara. Kika här istället. New quest available. Jag tänker gå och stjäla lite mer saker här. Om jag kan. Åh, titta. Wigan World Potion. Kan aldrig få för många av sådana. Men kommer jag på riktigt nu för alltid ha kvar den här bitande cabbagen i mitt lilla toolkit där så att jag kan kasta det på folk när jag vill. Och här jag håller på att försöka lära mig hitta på det stället. Galjoner. Det jag gillar ändå är att de har slagt så mycket loot överallt för att de verkligen ska vilja utforska så som jag vill göra. Och jag är mig glad att man blir belönad för att rota runt och försöka se sig om så mycket som möjligt. Jo, vi har redan varit på den här hemliga duellhubben. Professor Heckat hade ju förstås stenkoll på den så att hon skickade dit oss. Så vi har varit där och duellerat lite grann redan. Ska vi se vad vi fick för något nytt här. Jag ska kika inventory bara. Här har vi det där. Och så... tänkte jag att vi byter outfit så vi ser lite mer propra ut. Och så ska vi settings. Här har vi mail. Så vi har Lukan att prata med. Vi är klara med Natty. Professor Heckat vill att vi ska gå till henne igen tror jag. Potions class. Det kan bli spännande. Och här tror jag inte det var någonting nytt. Collections. Jag anpassar inte när det kommer reklam, nej. Jag kan göra det för att YouTube säger ibland lägg in mer reklam. Men jag klickar aldrig på de notiserna.
YouTube har just nu ett inte så bra system för mig att få revenue på det jag gör. Jag märkte att det är väldigt stor skillnad beroende på vilken typ av publik man har från vilka länder. Så egentligen så är det mycket mer värt att göra content på engelska, för att jag tjänar jättemycket mer på att göra content på engelska. Särskilt då folk tittar från USA så får jag jättemycket revenue än då folk kollar från Sverige. Vilket är lite synd förstås. Men jag gör mitt bästa för att göra det typ av content som jag vill göra. Nu ska vi tänka. Jag har varit i potionklassrummet förut. Jag är inte 100% på var det ligger bara. Där uppe kan man inte gå. Visst ja, här kan vi ju gå nu. Då ska vi se här. 11 plus ett graphorn är 21 plus någonting mer. Graphorn är 2. 11 plus 2 är 13. Eller hur? Gud vad jag inte kan räkna. 8. Jättespindel. Och 17. 9 plus 5. Känns som att det blir 14. Och då ska vi ha en 3. Som är en runorm. Och var är den någonstans då? Shouldn't there be orders or someone from the ministry guarding the school after the incident in Hogsmeade? Professor Black would never allow that. It would make him look completely incompetent. Var är... Rebellion. Den andra sån där. Vi går upp här, kanske hittar den. Never a dull moment when I go home for the holidays. Vad sa vi? En runorm. Där. My family has been sorted into Ravenclaw for generations. Fur-lined cap. Okej. Och huge table. All right. Jag tänker hoppas att det är någonting som gör nytta senare. Jag tror att potions är här nere by the way. How nice to see you, my young friend. I saw him all about on Professor Sharp's desk. I bet he knows more than he's letting on about the Goblin Rebellion. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wiggenweld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Spännande det här. Jag var lite frustrerad med potion makingen i
föregående spel vi spelade, så att det här känns ganska mycket mer chill för min del. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time around. Ashwinder eggs och dark mortal fur. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion. Amit, kan du hjälpa mig? Professor Sharp must have learned a lot during his time as an Auror. I wish he talked about it more. What? He was an Auror? Vad är du för snubbe? My Wiggenweld potion's utter rubbish. Wish I could just replace it with one from J. Pippin's. Ja, du verkar ju ha en Gans synvinkel på saker och ting. Don't fret if you run out of ingredients. I simply grow most of what I need. Imelda Race var hon som var upprörd över skyddsången. Patience and be thorough. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? Yes, but why does that matter to you? Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative. You remember me, don't you? Gareth Weasley. Ah, yes, we met in the common room. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. Let's keep friends with this guy. I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Vi hoppas att det här kommer fungera bra nu. Jag skulle vilja liksom skaffa mig ett nätverk av folk att hänga med på Hogwarts. Så Foopers, de här roliga fåglar. Åh, vad stora de är. Potion stations organized and free of clutter. Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you. This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Det här kan ju inte sluta bra. Should you chop the Dittany or crush it? The wrong answer could result in the unfortunate loss of your eyebrows. Spännande. And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. Oh, Gareth. Gareth! Dragon tongue! What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. All right. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. Wasn't expecting that literally to blow up in my face. It was rather brilliant, though. If you say so. I'd better clean up. You should finish brewing your potion if you haven't already. Oh.
I brewed an Edgerus potion, as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. Okay, let's own up to it. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Är det någon typ av emblem för hans gamla jobb, tro? Revelio. Hans horrormärke. Oh my gosh. Professor Sharp said that Wiggenweld potion can treat injuries. Hope I never need it. Or Violet. Okay, So tänker Garrett springa någonting mer house eller? ghost is looking for you. You can find him near the Great Hall. Nick! Nick, my beloved! My I'm coming! are going to reek from Gareth's inspiration. What are you up to now? Vi går och pratar med Nick. You can always tell the first year. Jag är glad att vi fick se Amit också, för att jag har hört folk har pratat om honom, men jag har inte sett honom än. Så nu vet vi att han är en Ravenclaware som har lite prestationsångest, känns det som. Favoritelev vet jag inte riktigt än. Jag är taggad på att möta fler, tror jag. För jag antar att vi kommer möta fler. Men jag tycker att de flesta har varit väldigt intressanta och de vi har träffat än så länge. Revelio. Incendio. Det ser siffror på dem nu. Begriper dock inte riktigt vad det är för någonting. Det där ser lite grann ut som Deadly Hallows på ett sätt. Och det är 3. Det här vet jag inte. Det går upp till 4. I don't know. Jag kommer nog läsa det här någon annan gång. Tror vi. Eller det är också någon som man kan... Titta, här händer det saker också. Incendio. Okej, det är säkert olika siffror på varje grej då, eller? I don't know. Och vad är det här för något kul? Titta, här var det smarta saker. Så Deadly Hallows-grejen var 3, precis som jag trodde. Det är en 1 där nere. 2 på den här cirkeln. Så som det ska vara. 4 på den där. Ska vi bara gå och peta på den här lite. Var du klar? Du står på 3 som jag ville ha dig.
single student like that. Wow, hallå! Ska vi bada? Revelio. Oh, look at you. Jag fick en hatt! En mysse! Hallå? Nej, jag ska inte kliva på dig, jag ska öppna dig. Kesam. Jag fick någon häxmannekäng. Den har jag jättemycket nytta av i, jag vet inte, ingenstans. Åh, en till. Trollstavshandtag, det är kul. Åh, den var snygg. Ja, den använder vi just nu. Och das war's alles, då går vi upp igen. Jag har inte fått upp kistorna med ett öga än. Jag tänker att de kommer jag väl lyckas få upp om 3-4 år. I den här takten. Det var kul. Jag uppskattar verkligen att vi är tillbaka på pussellösning på liknande sätt som i Fången från Azkaban. Det var en av sakerna som jag uppskattade väldigt mycket med det spelet. Vänta, vi ska hitåt. Revelio. Det var bara en väldigt tung kista. Men det var inte en sån med ögon. Vänta, jag ska bara se här. Låst. Det går inte att tända eld på de här, va? Incendio. Nej, synd. Jag tänkte att det skulle vara som de här pratande gargoylerna i Fenixorden. Oh, här har inte jag varit än. Förlåt Nick, jag väntar några minuter. Jag måste bara titta här. Eller kanske hamnar vid köken. Vi hittar roliga saker. Okej, här har vi varit förut. Så här verkar det som att precis ovanför oss har vi väl en till quest, gissar jag. Revelio. Okej, vi går och pratar med Nick. Jag har ju den där också, men jag minns inte var hans tavla är någonstans. Mörkerryttarna i SSO byttes ut av mig i typ oktober förra året, tror jag. Hade det som mitt passionprojekt en vecka, så jag satte mig och bytte ut allihopa. Hey, it's me, Gareth. Do you have a moment? Om du lovar att vi inte ska spränga någonting. That was an interesting class. Thanks to you. Wasn't precisely what I had in mind, but it was still brilliant. I appreciate your help. I hope Sharp wasn't too disagreeable when you handed in your potion. Heard him talking about taking responsibility. Professor Sharp was annoyed, but we sorted it out. No harm. Cheers to that. He probably had a good chuckle after we left. Sharp may seem gruff, but I'd bet a few galleons he blew up a potion or two in his day. Best be off. Next time we talk, I promise. Fewer explosions. Thank you. Okej, Nick. Vad är du, my bestie? You there? Yes, you. I wonder if you might come with me for a moment. Och han ser fantastisk ut. You wanted to see me, sir? Yes, Sir Nicholas de Mimsy Porpington, at your service.
Nice to meet you, Sir Nicholas. I know about the book you found and its missing pages. I may be able to help. Follow me, if you will. It's not too far. Wait, how do you know about the book and that it's missing pages? Word gets around amongst the ghosts. You were spotted with Mr. Sallow in the restricted section. Don't worry, your secret's safe with me. Alltså, om det är något böcker jag litar på så är det ju Nick, men det låter ändå lite så här, aha. This may be a leap, but I believe I know who ended up with those pages. I'd be happy to take you to him, if you'd be so kind as to perform a small favor for me along the way. A small favor in exchange for getting those pages. Yes, it's nothing really. I'd be grateful if you could simply go into the kitchen and procure a little rotten roast beef. Kitchens, yes! Mot päronet! Jag försöker springa, by the way, det går inte. I beg your pardon? Roast beef? Rotten roast beef? That is correct. Rotten roast beef. If one floats through it just right, one can almost taste it. Ah, I suppose I can do that. But why me? It's simple, my young friend. My ghostly form cannot carry it. Now, if you'd be so kind as to collect the roast beef, I shall explain everything else in due course. Ah, here we are. Tickle the pear and head on in. Did you say tickle the pear? Yes, in the painting. I'll wait right here. Do try not to get in the way of the house elves. I'm already imagining the sweet aroma of rotten roast beef. Äntligen! A student in the kitchen. What could they want? Found themselves a bit peckish, likely. You know how hungry growing humans can get. Revelio. Certainly makes Rookie's job easier. Rookie. Hello. Can you point me in the direction of the rubbish? Towards the other end of the kitchen. If it's not taken out yet, just follow your nose. You'll find it soon enough. Åh. Hej ljusalfer. Jag smakar det här. Jag skulle aldrig kunna bo på den här skolan. Jag skulle äta ihjäl mig. Prata med dig? Nej, det får jag inte. Oj. Okej, kämpa på. Blazer school uniform. Ah, there's a disgusting smell. Oh, I must be getting close. Oh, a student? What a treat! What can Finky get for you? A pumpkin pasty? Perhaps some Welsh rabbit? Sounds lovely. But what I really need is this rotten roast beef. Ah, Nick sent you, didn't he? Please help yourself. Finky supposes Nick's tired of loitering about simply to experience the faintest memory of the taste of food. Do you and the other house elves conjure the food served in the Great Hall? Goodness, no. Not even house elves can conjure food out of thin air. Food is one of the 5 principal exceptions to Gamp's law of elemental transfiguration. We can, however, multiply it, transform it, and of course, prepare it. Then we send it straight up to the Great Hall. Are there any restrictions as to what you can make here? Finky supposes not. However, Finky has had the best luck with the many recipes left by Helga Hufflepuff. Her quince pie has always been a favourite, but the newfangled Arbroath Smokies are becoming popular as well. Is it all right for students to wander into the kitchens? Well, since you asked, students aren't supposed to be in the kitchens.
But Finky doesn't mind. There's nothing that lifts Finky's spirits more than the company of students. We so rarely get visitors, and we have plenty of treats. Come back anytime you please. It was nice to meet you. Thank you for the beef. Happy to help, and to meet you as well. Please give Nick Finky's regards. Revelio. Och så de bor här inne också. Det är egna små hopp i ett hus, små hjärtarna. I've gained a new appreciation for breakfast. Alltså, för varje ny grej jag får, stopp, det var helt fel, så blir jag ännu mer taggad för de är så fina. Titta på det här! Den passar min stav så bra. Love it. Den har vi just nu för stunden. Och det var husalfen här kunde jag prata med. Är det också Finky? The headmaster's house elf Scrope sometimes sneaks into the kitchen late at night to pilfer a morsel. We look the other way. Revelio. Någonstans här fanns det där. Hatt. Det kan jag bara äta. Då går vi ut igen och pratar med It smells glorious in here. Vi hittar ut igen. Jag är glad att jag får komma in i köket nu. Ah, you're back. No trouble, I take it? Not at all. Finky sends her regards, along with the rotten roast beef. Ah, glad to hear it. Kind elf, Finky. Now, let's get that beef to Sir Patrick Delaney Podmore, and you'll be one step closer to finding those pages. This is all rather cryptic, Sir Nicholas. What's going on? Terribly sorry, I'm getting ahead of myself. Ahead? Sir Patrick organizes the Headless Hunt, a group of headless ghosts who gather for various, headless activities. Headless activities? Yes, you'll see. Anyway, I don't know how, but a member of that hunt, Richard Jackdaw, had the pages when he was alive. My plan is to take the rotten roast beef to Sir Patrick so that he'll allow me, us, to engage with the hunt and speak to Jackdaw. Shall we? Alltså, jag tänkte på det bara, kan det vara Sir Patrick? Och så bara, nej men han är väl inte på Hogwarts nu. Så var det Sir Patrick? I thought the rotten roast beef was for you. It is, in a way. You see, I've been trying to gain access to the hunt for quite some time. Offering the beef to Patrick may help me in that regard. While, of course, also helping you. What am I supposed to do when we meet the hunt? Allow me to do the talking. They can be a rather supercilious lot. I'm certain they'll be welcoming to you, however, in no small part due to the rotten roast beef you will come bearing. Is the Headless Hunt dangerous? Oh, the Headless Hunt wouldn't hurt a fly, let alone a student. Just a group of fun-loving headless ghosts. Very well. I'd like to meet Sir Patrick myself and see this Headless Hunt. Ah, wonderful. You won't regret it. Do stay behind me. It's Sir Patrick we want. Oi, Nesta, look who's here. What have we told you, nearly headless Nick? Hello, Sir Amset. Do let us pass. We brought a little something for Sir Patrick. Probably come to try to beg his way in again. Do they always talk to you like that? Ah, all in good fun. Once Sir Patrick lets me join the Headless Hunt, I'll be right there with them. This offering is sure to win him over.
Don't forget why I'm here, sir. Rest assured, you'll have your information from a young jackdaw in no time. Wherever he may be. What I'd give for a flagon of mead or a nice leg of lamb right about now. Then this party would be complete. How about the next best thing, Sir Patrick? Ah, Sir Nicholas. And a student. Who let you in? We brought you a gift. This is all very suspicious. What do you really want? As if I need to ask. It's Richard Jackdaw. Where can we find him? May we speak to him? Jackdaw, eh? Why, here he is now. What a shame. Without his head. I bet you've always wondered what that's like, eh, Nick? Sir, you jest. It's bound to be around here somewhere. Probably being used in a game. If you find it, I give you my permission to speak with him, my young mortal. It's the least I can do for you for bringing this putrescent gift home. Sir, there's another matter I wish to discuss with you, if I may. Tut, Sir Nicholas. How many times do I have to tell you? Our entry requirements are quite clear. But, sir, we aren't the headless except for a little bit of tendon hunt, after all. Now, please, follow me and I shall help you find your way out. Farewell, my young friend. Perhaps your luck with these chaps will be better than mine. Ursäkta, så ni säger att Hufflepuffare får åka till Azkaban. Vad gör Hufflepuffarna i Azkaban? Hufflepuff? Det är ni som ska hänga ner i köken. Och sen, ja, visserligen, hej Gryffindor, jag är ute och virrar på en kyrkogård mitt i natten med vårt förvirrade husspöke, men... Hello. A map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. Alltså, jag skulle vara förvånad ifall ni inte får låsa upp köket. Jag kan ju inte lova att det kommer hända, för att jag har ju inte kollat på spoilers för det här spelet alls egentligen. Så jag vet inte mer än vad jag faktiskt ser framför mig. Jag tänkte att jag skulle vilja gå in på det här ganska blind. Who will be next to play our little game of hide and seek amongst the pumpkins? Hello, Sir Nestor. Hello again. Can you help me? Ah, Sir Nicholas's young friend. Has he abandoned you? Not at all. I need to speak to Richard Jackdaw. Sir Patrick said his head might be around here somewhere. Indeed it might be. It is a bit unorthodox to include a mortal, but if you do wish to speak with him... Oh, why not? You can speak with Jackdaw if you can find his head amongst these pumpkins. Not just once, but 5 times. Good old Dumfrey will move the head to a different spot each time you find it. Those are the rules. What say you? Why are you using Jackdaw's head for this game? Well, if you must know, Jackdaw's our newest member, so we like to put him through his paces. Please, could you explain the rules again? Find his head amongst the pumpkins 5 times. Use your wand. I cannot be more specific than that. How did you happen to become a member of the Headless Hunt? I was executed alongside some fellow mutineers. We didn't like the way things were being run in our county, so we took matters into our own hands. Treason is such a strong word, but that's what we were found guilty of. Things would have turned out much better if they'd let me be in charge. If that's what I need to do to speak to Jackdaw, I'll do it. Marvelous! Of course, a mortal holding a wand has an advantage over us ghosts. You can simply blast away to your heart's content. Remember, the game's not over until you find him 5 times. Du har sagt det typ 8 gånger nu. Begin!
Cast away and I would be the one to clean up this mess. Discovered already? Looks like we need to find another pumpkin to hide, eh, Jackdaw? Whatever you say, Dumfrey. This is not my finest moment. That ghost said I should... I've never seen it played like this. What? Oh, what fun! A student is playing. Alltså ni som spelar de flesta av er har Hufflepuffar, eller? Jag tycker det är ju otroligt smart av dem att dela upp det och få göra olika saker beroende på sitt TV. Det innebär ju dels att man har chans att spela flera gånger om. Och dels så makes it so much more sense. Liksom, varför skulle Nick komma till typ en Slytherinare och säga bara ja, jag kan hjälpa dig att hitta massa magiska saker. Here we go again. Är det någon av er som spelar som Ravenclaw? Det är som att vi har låg representation av Ravenclaw här just nu. Esme i Gryffindor. Finns inga annat alternativ för mig. Always have been. Jag vet inte hur många av er som tillhör de andra elevhemmen som faktiskt ska spela spelet också. Who would have thought a mortal would be so good at this? You've almost got him. And then I would be the one to clean up this mess. You're sure to find him. Det är en pumpa där. And then I would be the one to clean up this mess. Alltså jag bara hittat honom 2 gånger och det känns som att jag har gått på vartenda pumpade 8 gånger. It won't be long now. Who would have thought a mortal would be so good at this? You've almost got him. I could do that too if I had a wand. Ja, säkert. And a body. And then I would be the one to clean up this mess. You're sure to find him. Sure to find him, alltså jag springer runt här hur länge som helst nu. Pumparna växer ju upp så fort igen också, så det är lite så här oklart vart man ska. I could do that too if I had a wand. Nu har jag gått runt några varv. Jag får ta ett varv utifrån också och se ifall jag missat en pumpa. I could do that too if I had a wand and a body.
Pumpa där uppe. Jag står här precis hela natten. I could do that too if I had a wand. And body. Lova att det är liksom en pumpa någonstans som jag inte ser. Det är den jag ska slå sönder. Where can I find Jackdaw's head? You'll have to play our game. Find him amongst the pumpkins 5 times and he's all yours. Those are the rules. What say you? En pumpa som rör sig. If that's what I need to do to speak to Jackdaw, I'll do it. Marvelous! Of course, a mortal holding a wand has an advantage over us ghosts. You can simply blast away to your heart's content. Remember, the game's not over until you find him 5 times. Och du har sagt det. I've never seen it played like this. How does it Well, good job, I suppose. But we're not through with you. Okej, så det är alltid en pumpa som rör på sig. It won't be long now. I could do that too if I had a wand. And a body. Who would have thought a mortal would be so good at this? You've all met. Då var det lite tydligare om man skulle göra någonting. Why did I come back here? Young Jackdaw's no match for you. Den här flyger i luften. A student is playing. Jag vill se om vi hittar den sista. Det är lite lättare att faktiskt veta vad man ska leta efter. I'm glad I wasn't the one to clean up this mess. Well done! Of course, having a wand served you well. Still, I believe congratulations are in order. Not too bad for a mortal. Now, say what you need to say to old Jackdaw here, hmm? You've earned it. Nicely done. But what's going on? You're not a member of the Headless Hunt. No, I'm not. Sir Nicholas said you might know the location of some pages I'm looking for. Merlin's beard. I know precisely the ones you mean. I pinched them from Peeves. How could I forget? The map on those pages led me to my demise. I was not ready for what awaited me in that cave. The pages are likely still mouldering away with my, remains. Quite a final adventure, I must confess. The pages are why you lost your head. And I must visit a cave and search for your corpse. Yes. You'd think a decapitated ghost would get used to the word corpse. Say, here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to go? Wow. What will I find in the cave? Aside from my mortal remains? If I remember correctly, some treasures, a magical bridge. But what kind of an adventure would it be if I spoiled the surprises for you? Did someone in the cave cut off your head? I was having a look around when I suddenly sensed a refreshing breeze, after which I felt, well, lightheaded. That's all I remember. Hence, when you visit, be prepared. I can't tell you what for specifically, but you seem a perceptive sort. Beware a light breeze. How is it possible to steal from Peeves? A poltergeist? I didn't steal the pages from his ghostly form.
I merely found them in his wake of destruction. He has a penchant for wrecking things. Books, bottles, suits of armor. Whatever's likely to cause the most chaos. I found them after he ran riot through the library. Doubt he even noticed they were gone. I need those pages, so I suppose I'd better meet you. Thank you. Not to worry. I'll just need to be reunited with my body first. But Dumfries can handle that. See you at the forest's edge. Spännande. Så det blir upp nu. Jag tänker att ni som kul att träffa spöken också. Fick äta nötter, stackars dig. Så till exempel ni Hufflepuffare som får åka till Azkaban, fick ni vara iväg och göra liksom massa saker runt det då, eller? Okej, så vi måste lära oss Expelliarmus innan vi kan gå iväg till förbjudna skogen. Låter ganska rimligt ändå. Men jag vill gå och sälja lite saker igen då jag är här i byn. Om jag hittar till vart jag ska. Jag har jättesvårt att hitta Hogsmeade. Tänker vara 100% ärlig om det. Okej, så om jag svänger upp där så kommer jag upp dit jag ska. Nu kanske jag går till helt fel håll ändå. Okej, framme. Come on in and have a look around. Du fick prata med en fånge. Spännande. Fick ni se Patronus? Ja, vad sjukt kul också. Okej, så vi säljer den där som jag inte har på mig. Den är likadan som jag har på oss, men vi säljer den. Säljer den. Och här. Jag har fått en sån där nu. Okej, då let's sell some stuff. If you have sticky fingers. Plenty for your perusal today. Take your time. Och Diamond Casual Form. I'd say that looks as if it was made for you. Inte det exakt den som jag redan äger. Nej, det är en annan kjol tror jag. Finns det annat här som är spännande? Jag tror inte det. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure. Ska se här. Det var en här som var ny som jag inte har sett den, tror jag. Till olika färger på dem. Okej. Och jag blev väldigt glad över att se att allting bara liksom fylls ut här. Så vi kommer väl kunna ha typ precis allt jag vill ha sen. Ja, sen här finns också en svart kjol. Det var det de hade där. Den här är helt ny. Det var lite cool. Men jag tror jag föredrar den. Vi kör nog på det här. Jag tycker den är snyggast av dem som vi har haft än så länge. Eller den här tycker jag också om. Det är propert ut. Och ja. Hörrni, nu är klockan faktiskt jättemycket. Jag har en till arbetsdag framför mig. Jag har ett arbetsdag imorgon. Men imorgon eftermiddag, då är det helg. Och då kan jag sitta och spela det här hur länge jag vill. Så den här helgen tror jag att det blir ganska mycket streams. Jag bör förstås ut med hunden ordentligt så att hon får röra på sig lite grann.
Men kan tänka mig att vi kommer ha ganska kul i det här. För att jag kommer spela så mycket som jag hinner. Jag vill fortsätta spela hela natten, men jag måste faktiskt gå och lägga mig. Så tack så mycket för idag hörni. Kul att ni vill hänga med på den långa resan. Och ska vi se kul att hitta på någonting imorgon. Jag har inte en aning om vad som pågår nu, men vi ser lite grann vad vi kommer upptäcka i slottet nästa gång.